Jag företräder ingen, jag är neutral. Jag bara frågade, är du från bästa partiet? Nej, jag är inte från något parti alls. Jag har varit i Schweiz, så jag är neutral. Ja, okay. Jag tycker det är bästa... Du får ställa vilka frågor du vill. Ja, ja, du får ställa vilka frågor du vill. Men hon sa att det var, det var tråkigt att den första frågan du ställde är vad vi tycker om Hamas. Vi palestinier associerar oss inte med Hamas alls. Inte med Hamas alls? Alltså inte ens de i Gaza, alltså folkningen där. Nej, det gör de inte. Det är de som drabbas. Men om jag förstår saken rätt, har de rustat fram Hamas i något... Folket? Ja, att de sitter i någon slags... Att de styr i någon slags parlament. Eller jag är inte riktigt insatt, ska jag säga. Att det här har just nu. Alltså med det som pågår just nu. Det som ni demonstrerar just nu, det är ju att ni vill att Israel ska sluta bomba Gaza. Precis. Och inte då anfalla. Vi vill att palestinier ska ha frihet i landet. Ni vill att de ska liksom få komma in i Israel och beblanda sig med judarna då. Ha ett vanligt liv som gör mig och dig. Men vad ska man göra med de här terroristerna då? För då är det risken att terroristerna kommer in i Israel och då dödar 200 stycken. Hamas, det var ju en skapelse av Israel. Det var ju de som finansierade Hamas. Okej, det är ju som en motvikt mot Al-Fatah. För att kommer de in då? De hade god makt inom andra delar. Jag har läst på liksom historien lite grann. Ja, jag är ganska ny på det här. Nej, men jag försöker komma på en lösning. Hur om man då... Ska du komma på lösningen? Nej, men jag behöver liksom fråga... Jag ska bara säga en sån här. Jag tror du är på fel plats. Vi kommer demonstrera för folket i Gaza, civilbefolkningen. Det handlar inte om Hamas eller något annat. Men här, vi är civilbefolkningen. Okej, det är bra. Då är det inte liksom... Precis. Men det är ju många du kan intervjua. Han har mycket på sig. Men liksom, det är ju ingen lösning på problemet. Man har ju hållit på i 75 år nu och det har inte... Men återigen, jag tror du är på fel plats. Vi är inte här för att sitta och säga Hamas. Vi är här för att demonstrera för civilbefolkningen i Gaza. Det är det enda. Men vad ska man göra? Jag är vanlig människa precis som du. Jo, men vad ska man göra för att krossa Hamas? Kolla, alla världsledare, ingen har kommit på lösningen. Och så kommer du säga till mig, vad har du för lösning? Förstår du, det är jättesvårt. Okej. Det är jättesvårt fråga. Jag är inte här för politiskt syfte. Vi är här för att visa solidaritet. Solidaritet. Och det är folk som har dött i Israel också. Ja, civila. Det är det. Precis, och det är tråkigt det där också. Det är tråkigt. Det där är jättehemskt. Det där att de dödar som 250 och lyssna, på ett rave-party. Ja, det är jättetråkigt. Men det är inte bara de som dör. Nu är det där palestinier i Gaza. Och som hon sa där borta, du får läsa lite på lite. Det är barn som har dött. För det är inte bara nu. Ja. Det här har pågått i 75 år. Ja, med. Och Hamas har styrt sedan 2006. Vad ska vi säga om 90-talet, 80-talet, 70-talet? Då fanns inte Hamas. Förstår du? Hänger du med? Men nu finns de. Nu finns de och vad ska vi göra? Ni vill, om jag förstod de här rätt, så ville de öppna gränsen mot Gaza så att Gaza... Nej, de vill att Gaza och Palestina ska finnas ett tvålösning där vi ska kunna... Att de bor tillsammans. Det är problemet att de här Hamas-krigarna kommer in i Israel. Nej, det kan jag förstå. Så de har liksom inget annat alternativ. Det är svårt, det här är väldigt svårt. Alltså, alternativet nu är att bara ha en vapenvila. Nu står de där med stridsvagnarna och bevakar gränsen så de inte kan komma in. Och så släpper de på vattnet och låter varor komma in som kan leva befolkningen. Jag tycker det är mänskligt. Men då blir det som en vapenvila, ett dödläge. Det blir liksom ingen fred. Är det det ni vill, att man gör så då? För det är väl det enda lösen. För man vill ju inte att de ska komma in i Israel, Hamas. För man vet, de beblandar sig med civilbefolkningen. Man vet ju inte vem som är vem där heller. Så det är liksom... Ja, men det är som jag sa, det är jättesvårt. Det går inte att lösa på någon... Det är svårt att lösa. ...slags utan att civila dör. Det är omöjligt. Det är så är det bara. Så det, men du tar avstånd från Hamas helt enkelt. 100%. Ja. De här nu som... Vi är här för en anledning. Det är civilbefolkningen i Gaza. Och
och de Israel. Ja. Så vi har det där också. De här nu som åkte runt med bilar då dagen efter den här massakern på Day Party och tutade och sköt raketer och sådana här. Jag tror svenska folket och regeringen som Ulf Kristersson kommenterade det där. Ja. Jag tror han missförstått det där. Vi firar inte att folk har dött, att civila dött. Vi firar att palestinska kampen kommer fortsätta. Det är det det handlar om. Att upplysa folk om vad som händer. De var glada. Jag tror inte de var glada över att de 250 stycken. Men var det med att fira då eller? Nej, jag var inte där. Nej, de tutade, det var ju Malmö. Men Ben, jag tror du är på fel plats. Lyssna vad ni har att säga. Men du frågar mig om jag har en lösning. Nej, det är lösningen. Tack så mycket. Ja, tack så mycket.